you went out on a game drive. We were looking into the population of animals. Tjena, tjena. Hur är läget? Bra, tre stycken som mår bra idag. Härligt. För er tre, hoppas ni andra mår helt okej. Jag mår bra, tack så mycket för din fråga. Marcus heter jag, kom från Go Explore. Har vårt säte i Helsingborg, som ni kanske hör på den grötiga skånskan. Det är tredje dagen vi är här idag, så nu är det ännu grötigare. Så jag hoppas ni förstår vad jag säger, annars får ni hojta till så ska jag nog hjälpa er. Vi har även kontor i Stockholm. Om ni har vägarna förbi Grev Turegatan får ni jättegärna svänga förbi och snacka lite äventyr och så där. Jag är en tidigare resenär. Jag stack iväg min första resa med Go Explore var till Australien. Backpacka, jobba och resa runt. Det är inte det jag kommer att berätta här just nu, utan det är om volontärarbete utomlands. Jag har själv varit i Namibia, även i Thailand och i Sydafrika och volontärarbetat och kommer att berätta lite om det. Vi kickar väl igång. Vi har lite olika typer av program på Go Explore. Vi har det här Work and Travel i Australien, Nya Zeeland, Kanada. Där vi hjälper till att fixa med jobb, visum och hela den biten. För er som är lite intresserade av att veta lite mer kring det så kommer jag hålla en föreläsning här inne klockan 1. Så ni får jättegärna komma tillbaka efter den här föreläsningen och lyssna lite kring det. Just nu kommer jag fokusera på våra volontärresor utomlands då. Vi har social inriktning och djur och natur. Sen har vi andra typer av program också. Bland annat ett teach and travel program i Kina om man vill undervisa engelska där. Jobba med hästar i Australien eller våra olika gruppresor. Kommer lite snabbt nämna det också. Om vi börjar med oss då på Go Explore så har vi funnits sedan 2001. Så vi har varit med i matchen väldigt länge och hjälpt massor med ungdomar ut på deras livsäventyr. Och som jag var inne på, jag är en tidigare resenär. Men även mina kollegor också tidigare resenär. Så vi vet vad ni kommer stå och tampas inför. Ni kommer vara lite navkittlande i magen. Men vi kommer lösa alla de praktiska bitarna till er. Vi är Nordens största specialist just på att kombinera resande med jobb runt om i världen. När man åker iväg på en volontärresa så betalar man en liten klumpsumma då för att komma iväg. Dels för att vi har varit iväg och kvalitetssäkrat de här programmen så de är väldigt, väldigt bra. Så det ska ni veta också när ni åker iväg på volontärprojekten att det är ett bra projekt ni kommer till. Men också så ingår i priset då all praktisk information givetvis. Men mat och boende under tiden ni är där så där betyder det att ni inte behöver spendera några extra pengar när ni väl är på plats. Sen är det ju självklart så när man är som jag var i Sydafrika så finns det ju fantastiska möjligheter att resa runt efter avslutat projekt och upptäcka och uppleva länderna man kommer till. Ni blir ju självklart upplärda på projektet också. Om man ska jobba med vilda djur i Afrika så kan det vara rätt bra att veta vad man ska göra. Någon som hämtar er på flygplatsen så att man inte står själv i Afrika och inte vet riktigt var man ska ta vägen. Ni har en lokal kontaktperson som man alltid kan vända sig till och självklart också när man kommer hem så ett deltagarcertifikat som kan vara rätt bra att visa upp för kommande arbetsgivare eller utbildningar som man ska anta sig. Vi har två olika inriktningar då, volontärprojekt med djur och natur och det har vi i massa olika länder. Kan vara elefantprojekt, jobba med apor, noshörningar, lejon i Afrika. Sen har vi även sociala projekt då, där är mycket inriktning med undervisning. Undervisa engelska på skolor, det kan vara jobba på barnhem, sjukvård, medical och även hållbarhetsprojekt. Så det är massor med olika typer. Vi brukar ju lyssna lite till vad ni är intresserade av. Oftast kanske det är att man är intresserad av en viss destination då, som tar vi fram en projektlista kring det. Eller så är det kanske just att nej, men jag vill iväg och jobba med djur utomlands. Vad har ni då? Och när det är sociala projekt så tar vi fram ju givetvis vad som skulle vara passande för er då. Om vi hoppar ner till Afrika så har vi också massor med länder där då. Bland annat Ghana, Namibia, Sydafrika och Zambia och Zimbabwe. Både social och djurinriktning på de projekten.
Jag själv då åkte iväg till Namibia som var en stor familjeagård som tog hand om skadade djur. Så där var man med i hela rehabiliteringsprocessen och hjälpte till djurvårdarna med de olika sakerna, veterinärerna. Vi var uppdelade i olika grupper så alla grupper hade hand om olika typer av djur då, och olika arbetsuppgifter givetvis. Men det var tidiga morgnar, man gick upp där, man frös lite på morgonen men sen kom solen fram och då svettades man rätt bra ute på afrikanska savannen. Och det var massor med olika arbetsuppgifter. Så det kunde vara att man gick morgonpromenader med geparder. Det kunde vara att man förberedde mat, det kunde vara städa inhägnader. Det kunde också vara att man satt mitt i natten vid ett vattenhål och räknade om man djur som var där. Jag med en annan frisyr här. Så det var ju fantastiskt att komma så tätt in på djurlivet i Afrika. Och vi var ju också med på det här ett researchprogram då. Att vi var ute och kollade så de hade släppt ut. Det var bland annat en gepardhona som vi då kontrollerade så att hon kunde jaga själv och föda sina nyfödda ungar. Så det var lite success story när jag var där att de hade släppte ut en gepardhona som hade växt upp väldigt tidig ålder på gården. Hon hade parat sig med en vild hane och så hade hon fått ungar då. Så vi var ute och kontrollera där i början så att hon då kunde föda sina små knoddar där. Så det var ju rätt fantastiskt att kunna komma se det. Jag kombinerar min Namibia-resa med ett vithajsprojekt. Jag har alltid varit fascinerad av djurlivet under ytan. Och jag kan säga att det här vithajsprojektet är ju fantastiskt. Första gången när man dök ner i en sån här bur och de skriker uppe från båten. Där är en 4 meter vithaj höger om dig. Så kollar man höger. Nej, där är ingen. Kollar man vänster. Kollar man höger igen. Bara glider förbi en 4 meter vithaj så. Då kan jag säga att adrenalinet pulserade rätt mycket. Så det är ett fantastiskt projekt. Här jobbar man väldigt nära marinbiologer. Man är ett team på en båt och studerar och analyserar kring vithajarna men också andra. Där är pingviner, delfiner, valar. Så det är ett fantastiskt projekt att komma nära djurlivet under ytan och få lära sig lite mer kring det. Sen just kan jag rekommendera Sydafrika som en destination. Vi tog en hyrbil efter vi hade då avslutat vårt projekt i Sydafrika. Körde längs med Garden Route. Redan innan hade jag bokat upp Blue Crane Bridge som var världens högsta bungee jump. Och när jag bokade upp det så jag och min flickvän vi åkte iväg på detta projektet då ihop eller den här resan. Nej, jag ska inte hoppa något bungee jump sa hon direkt när jag sa det. Okej, tänkte jag. Jag hade hoppat en gång in tidigare i Nya Zeeland och har alltid velat hoppa världens högsta bungyjump. Kom hit då, avslutat projekt och sen var det dags för den här dagen då. Så när vi vaknade på morgonen så säger hon till mig, kan du inte ringa och boka upp mig? Så bara, jo, visst kan jag göra det. Ringer och boka upp, där fanns plats och det var ju inga problem. Så sa hon, skönt för då har jag ändå testat så kan jag avbryta när jag är där. Så jag tänkte, okej. Vi åker ut där och det blev en liten introduktion där. Vi började snacka. Hon sa väl 5-6 gånger sa hon till dem som jobbar där. Jag kan när jag går ut på den plattformen så kan jag gå tillbaka utan att hoppa. Det är inga problem. Hela tiden upprepar det. Och de bara, ja det är lugnt. Det är inga problem. Du kan avbryta. Sen vad vi inte visste hade de väl någon sån walkie-talkie-kontakt med dem som var på plattformen. För när vi väl började gå ut där då, så kom det 2 stycken sydafrikaner. Tog henne under armarna där och började prata med henne och sen kom en tredje fram och började sela fast henne och så här. Hon trodde ju bara det var säkerhet för att vara där ute liksom. Sen sa de, nu är du helt redo för att hoppa. Hon bara, nej jag ska inte hoppa, sa hon direkt. Så hon bara, men du har ju världens chans här nu. Så gå fram lite längre fram på den här plattformen och så stänger de en liten grind där. Och så säger de, vi ska bara sela fast den sista lilla grejen här så är du helt redo. Och jag glömmer aldrig, hon tittar bak så på mig. Helt tom i hela blicken. Jag tänkte, det här kommer inte gå. Men de sa, det är världens chans för dig att hoppa där nu. Så när vi räknar till 3 så gör det. Och de räknar där, 1, 2, 3. Och benen bara viker sig, hon hänger där. Och så ser man på monitorn där jag står då. Och ser jag, hon är helt avsvimmad, alltså helt garanterat. Men när hon kommer upp där, hon bara skriker. Så, adrenalinet bara rusar. Så tänkte jag, ha? Desto äldre man blir också. För när jag hoppar i Nya Zeeland var jag ung och dum, tänkte jag. Så när jag nu börjar tänka på risker och sånt. Jag tänker, ja då kommer jag kanske ska hoppa eller ska jag inte hoppa. Och så. Men nu när hon hoppar så var jag ju tvungen att göra det själv. Så jag står där också. Och benen viker sig på mig med. Jag skriker som en stucken gris och adrenalinet rusar. Kommer upp där och vi tittar på varandra. Ja, vi har hoppat världens högsta bungee. Så nej, det finns ett högre i Hongkong, säger de. Så bara, ja, kul. Sen finns det tydligen då ett ännu högre i USA. Så det är väl dit jag får ta mig nu då för att hoppa världens högsta.
Vi har även projekt för noshörningar. Tyvärr är ju tjuvjakt väldigt förekommande i Afrika. Det här projektet finns till för att hjälpa dels skadade noshörningar men också uttorkade kalvar. Så här hjälper man till också med den dagliga skötseln. Jag tänkte faktiskt visa lite från det här projektet som symboliserar rätt mycket om alla projekt som vi har med djur, djurprojekt och djur och natur. Så be with me, ska vi se. Lite hur det kan se ut på plats där. Ska jag bara göra... Oh, det var nära. Så. Så där börjar om kanske. Vi har också massor med olika typer av lejonprojekt. Och lejonpopulationen i Afrika har minskat drastiskt de senaste åren. Och här finns ju massor med olika. Jag själv är ju i Namibia. Men vi har även i Zimbabwe, Zambia och i Sydafrika. Och det är väldigt många som kan kombinera olika som lejonprojekt ihop med kanske ett vithajsprojekt och så vidare. Just när det gäller lejonprojekten så är de väldigt lika varandra. Arbetsuppgifterna är väldigt lika. Man finns där för dels att stimulera lejonen i olika sammanhang. Att man kan skapa leksaker i naturen. Det kan vara förbereda mat. Så det är väldigt likt de flesta djur- och naturprojekten. Sen är det ju lite beroende på hur man vill ha sin resa. Om man åker till Victoria Falls i Zimbabwe, det här projektet är lite mindre, men runt omkring finns det väldigt mycket aktiviteter. Det kan vara bland annat att man tar ett dopp i Devil's Pool uppe vid toppen av Victoriafallen. Jag vet inte om någon känner till det, men sök på det. Det ser helt hemskt ut. Man sitter där uppe och det är verkligen på toppen, precis vid kanten av vattenfallet. Det ser helt sjukt ut, men det hade varit rätt coolt att kunna ticka av den boxen på listan. Vi har även Lion Center i Zimbabwe som också har, som man kan jobba och hjälpa till på ett barnhem i kombination med att man hjälper till på ett lejonprojekt. Så man kan kombinera både sociala och wildlife-projekt runt om här. För er som är intresserade av just marina projekt så har vi bland annat i Madagaskar. Vi har även ett i Sydafrika som jag inte riktigt har fått med här, säger jag. Men det är ju för dig som vill dyka och lära känna livet under ytan men samtidigt hjälpa till på plats med olika
typer av projekt då, marina projekt. Ett projekt i Sydafrika jag kan varmt rekommendera, det var ett sports and adventure-projekt som hjälper barn och ungdomar bort från att växa upp i kriminalitet och droger som tyvärr är väldigt förekommande i Kapstaden. Och här hjälper man då till i olika, att aktivera efter skolan då, i olika former av surfing, skateboarding, fotboll, men också lära ut ja, men viktiga samhällsfrågor. Och i Sydafrika har man också möjlighet att kombinera med andra projekt. Kanske hjälpa till i kåkstäder, ta hand om barn, jobba på skolor och lära ut engelska. Vi har ett fantastiskt projekt i Ghana som hjälper till att jobba som lärarassistent. Men också så här inom hälso- och sjukvård. Ett projekt där man kan åka ut och föreläsa och försöka förebygga kring HIV. Girl Impact i Zambia är också ett väldigt givande projekt som hjälper till att flickor ska stanna i skolan och utbilda sig. Och också utbilda män och pojkar om olika viktiga samhällsfrågor. Då. När det gäller Asien så har vi också en sjö i olika länder. Också djur och natur och social inriktning. Bland annat på Sri Lanka, Bali, Costa Rica ligger kanske inte i Asien, men för att förstå att även sköldpaddsprojekt finns där. Så kan man kombinera att hjälpa till då och studera kring sköldpaddorna och hjälpa till där. Samtidigt som man upptäcker de här fantastiska länderna. Sri Lanka är ju topp på Lonely Planets destinationslista för 2019 också. Så det är en helt magisk destination att komma till. Vi har orangutangprojekt i Malaysia om man vill hjälpa till där. Och ni har kanske hört talas om den hemska turismen kring elefanter i Thailand. Och här hjälper är det ju människorna jobbar för elefanterna, inte tvärtom. Sen har vi ju sociala projekt både på Bali, Indien, Nepal och Sri Lanka. Så om man vill hjälpa till bygg och renovering eller inom äldreboende och så har vi det också på de destinationerna. För den som kanske vill kombinera spanska ihop med dansa salsa, testa surfing så har vi även det i Costa Rica, Ecuador och Kuba. Och här kan man bland annat till Costa Rica, ett populärt projekt är Animal Rescue Center där man jobbar väldigt tätt ihop med skadade sengångar men också andra typer av djur och fåglar. Vi har i Ecuador, för er som är intresserade av valar och delfiner så är detta ju ett spännande projekt att komma till och studera och forska kring knölvalar och delfiner. Och Kuba. Sen åker vi ner till Oceanien, där har vi Australien och det är väldigt många som kombinerar just vårt work and travel program i Australien att man backpackar, tjänar ihop lite pengar på plats. Men även om man vill hjälpa till på en ekogård uppe i norra delen av Australien. Och här kan man då jobba nära koalabjörnar och kängurus på det här wildlife habitat i Australien. För er som är intresserade av lite så här farmjobb eller jobba med hästar så har vi även farm and travel bland annat i Australien att man kan jobba och tjäna ihop väldigt stora med pengar på den här gården för man har mat och boende under tiden man jobbar och när man väl är där så spenderar man inga pengar så därför brukar man under den perioden man jobbar spara väldigt mycket pengar på det här farm and travel i Australien. Vi har ranch day i Nya Zeeland, Kanada och sen har vi ett horses and wildlife i Sydafrika. Och vill man kombinera ett lejonprojekt i Afrika ihop med att jobba med hästar så har man möjlighet det i Zimbabwe. Klockan 1 kommer jag hålla en föreläsning då om work and travel i Australien, Nya Zeeland, Kanada. Ni får jättegärna vara här då. För att komma iväg då går man in på vår hemsida goexplore.se. Några av er fick en liten sån här lapp när ni gick in. Ni får jättegärna fylla i en sån om ni vill ha en katalog hemskickad. Kostar givetvis ingenting. Ni fyller i en sån, lämnar till mig här eller i vår monter som är bara rakt ner. Så ser ni direkt där vid entrén står vi. Och för er som är intresserade av att komma i kontakt med oss igen så har vi en egen mässa i februari, 9 februari i Stockholm. Det är fri entré. Vi har den ihop med Blueberry språkresor och Blueberry Higher Education. Så där kommer vara internationella utställare både om man vill studera utomlands men också volontärorganisationer, jobborganisationer. Så det är en väldigt stor mässa och föranmälan görs på vår hemsida. Så gå in där och regga er. Kom på plats, vinn en resa till Australien. Så ses vi där helt enkelt. Här är mina kontaktdetaljer om ni skulle ha lite frågor och funderingar. Så får jag tacka så hemskt mycket för att ni kommer och lyssnar.